Vi läkare som jobbar med barn är rädda för många saker. Bland de läskigaste sakerna vi vet finns brännskador. Det är farligt. Och har ett barn inhalerat rök så är det extra farligt, för då är den fria luftvägen hotad. Jag tänkte jag skulle berätta lite grann om brännskador och när ni ska söka och vad ni kan göra hemma innan ni söker på akuten. Skållning är den vanligaste typen av brännskada hos små barn. Oftast är det barn mellan ungefär 8-9 månaders ålder upp till 4 år som råkar ut för en skållning. Vid en skållning drabbas barnet framförallt av en brännskada på händer, armar, bålen, ansiktet och framsidan av låren. Förutom att det ger ärr som kan följa barnet resten av livet, så är det också så att det är en väldigt traumatisk upplevelse för ett barn att bränna sig på det här viset. Det gör ont, och inte bara en dag utan flera dagar. En annan typ av olycka är att barnen rör vid varma föremål. Det kan vara att de ställer sig upp mot en ugnslucka eller mot en varm spis. Eller så kan det vara så att de tar tag i en varm locktång till exempel. Då får barnen framförallt skador i händerna. Varför är då en brännskada så farlig och varför oroar vi oss så mycket när ett barn har bränt sig? Vid en brännskada så slutar huden att fungera som ett skyddande organ. Huden har många olika uppgifter och det är nog någonting vi inte så ofta tänker på. Huden skyddar kroppen från omgivningen. Den skyddar oss från sol, slitage och infektioner i form av bakterier. Kroppen består till 70% av vätska och vid en brännskada kan man få stora vätskeförluster. Huden isolerar oss och skyddar oss mot temperaturförändringar. Huden är också en stor blodreserv då faktiskt en femtedel av kroppens blod finns i just huden. Huden bildar också vårt D-vitamin. Huden är ett sinnesorgan med vilket vi känner smärta, beröring och temperatur. Ett barn som är med om en stor brännskada är mycket känsligt. Det kyls snabbt ner, blir mycket lätt infekterat, får låga blodsockernivåer och förlorar vätska snabbt. Hur allvarlig en brännskada är beror på dess djup och dess utbredning, alltså hur stor den är. Det beror också på hur djup huden är där brännskadan har skett. Barn har generellt en tunnare hud än vuxna, varför det är mer riskfyllt med just brännskador hos barn. Vad kan man då göra om ens barn har bränt sig? Vi vill gärna att ni sköljer området som blivit bränt under svalt vatten i 15 minuter. Och vi menar svalt vatten och inte kallt vatten. Och 15 minuter räcker, det behövs inte mer. Om barnets hud har blivit skadat och brännskadat av en kemikalie är det extra viktigt att ni sköljer med vatten. Men det är samma sak som gäller. 15 minuter svalt vatten. Om det har bildats blåsor så vill vi inte att ni ska ta sönder dem. Utan skydda området som blivit bränt med rena kökshanddukar så att ni skyddar brännskadan under transporten in till sjukhus. När är det då vi vill att ni ska komma till oss på akutmottagningen om ert barn har bränt sig? Barnets egna hand räknas som 1% av hudytan. Har ett barn en brännskada med öppna sår och blåsor som är större än den egna handen, alltså större än 1%, så bör man söka vård. Vi vill gärna också se spädbarn som har bränt sig. Sitter brännskadan i ansiktet och halsen, eller om man misstänker att barnet har andats in rök, är den fria luftvägen hotad och barnet måste då undersökas av en läkare. Har barnet bränt sig på händer eller fötter, på könsorganen eller över stora leder, axlar, armbågar, höfter och knän, är den mer allvarlig än på andra ställen på kroppen och man bör ta kontakt med vården. Sök alltid vård om brännskadorna har orsakats av el eller kemikalier. Brännskador som går hela vägen kring en arm eller ben kan orsaka stora skador. Sök vård. Sen måste man alltid söka vård om man har bränt huden så djupt att skadan är vit eller brunsvart eller om man har tappat känseln i hudområdet. Vi vill också att ni söker vård om brännskadan inte har läkt efter 2 veckor. De flesta brännskador läker inom 2 veckor och ger inga bestående ärr. Men se till att skydda brännskadan mot sol och kyla. Vi som jobbar med barn tycker det är otroligt obehagligt när barnen kommer in med brännskador. Barnen är rädda och barnen har ont. Men vet ni, ni tycker också det är läskigt. Och det är ni som kan hjälpa oss så de slipper komma till oss. 90% av barnens brännskador sker i hemmet. Om ni hjälper oss att ta bort alla koppar och kastruller och skyddar era barn från varma kaminer och från varma spisplattor så kanske vi kan slippa det här. Så hjälp oss, säkerställ att era barn är säkra hemma och ta bort allt som är varmt så de slipper att nå dem.